Harry, why the hell is Hudson still here? Put him on the street. You win. But would you do us a favor and you deliver the news to Hudson yourself? I'd be glad. Hi, I'm Bob Kelso. Mr. Hudson, is it? Please. Only Joe. I'm sorry, but I don't even know who you are. That seems like a strange thing for a girlfriend to say, isn't it? Hold on one second, I have to go. Hello? Oh, yes, he's here. It's the truth calling. Wants to know why you never tell him. Really, who are you? A necklace with my name on it? The man I met was sweet, but I had no idea how sweet. Nossa, você vai andar na rampa dele. Jag vet faktiskt inte. Jag har inte riktigt... Någon som försvann ibland för att inte se vad jag sa. Gud vad du låter, Nozz. Är det busen? Jag kunde inte låta bli, men jag är tvungen att fila honom. Nej, Nozz, inte källa. Nozzis. Nozz. Hallå. Nej, du får upptagen på leka, det hörde jag säga. Nozz. Nozz. Kändisen, vadå? Vad har du nu då? Nej. Tyvärr. Jag vill också ha, eller vill ha en. Nej, Nozz, inte göka. Det finns på Lindex.